Nästa. För två tal gäller att det ena talet är 5 gånger så stort som det andra. Så om vi säger att det första talet är x och det andra talet är andra talet 5 gånger, så 5x. Okay? Talens summa är 1290. Så summan på den här är 6x. Så 6x är lika med 1290. Så om vi dividerar båda led med 6 så har vi x är lika med 2 och sen 1, 215. Så x är ju 215. 5x är 215 multiplicerar 5 multiplicerar med 215. Så 215 gånger 5. 5, 7, 10. 1075.